Allora, si fa tante. Tak, kvěl jsem ty bota. Já, bylo by kdy tady měl. What the fuck? Han frågar dig. Aha, okej. Ja, alltså det är det. Problemet är att det blir svårare att vinna fighter. Det är väl därför han tvivlar. Jag är inte lika bra som alla kidsen. Men eftersom vi kom fyra en turre. Så jag menar, vi kan ju playsa liksom. Han sa det till mig, alltså med, det där med fighterna eller? Det var det han sa va? Också. För ni vinner ju varje fight. Känner allt bra då? Ja, det var bra självlocking. Fuck, är han där? Han där är kontroll. Allt bra, det borde rulla själva. Förutom att han är som jävla tur, den här snubben. Ja, ah, exakt. Jag tror också det, att det räcker med att... Alltså jag är fortfarande helt okej mekaniskt. Och så länge jag spelar smart så vinner vi fighterna. Nej, exakt. Om vi inte droppar hot drop så klarar vi oss liksom. Sun is down, freezing cold. That's what we already know. When it's here, my dog will probably do it for Louis Bell. Tror du han kommer vilja testa mig, min bror? Jag tror han hade spelat jävligt bra i finals i alla fall. Fast frågan är bara vem av oss som kommer ingen bli där mest. Ja, jag ser mig så där precis. Nej, jag kvalar inte, min bror. Men Sula finns, ja, men det är bara för någon som kvalat, min bror. Samse. Du kvalade du och guden. Ni var fan ni miss. Ett sista grej var vi också med i. Ni måste ha ett jävligt lite poäng. Och sen, men sen så är jag död allt och alla, alltså. För vi hade skit lite poäng och ni var med i vårt sista game. Så dog vi när vi skulle rotera. Vi hade så jävla otur. Yes, han är sämst. Jag fattar inte om man får upp vapen. Du kanske... Ja, den gången ni kvalade. För ni var med i vårt sista game. Och ni var bara så i döda allt och alla i killfiden.
Du och guden då alltså. Hade ni bra poäng innan den matchen? Vi hade pissat lite points. Ja, jag tänkte väl alltså. Det hade vi också. Helt ok. Alltså vi hade helt ok också, men liksom inte överdrivet. Det var inte så att man var nära på att kvala. Ja jävlar, men ni dödade folk. Ni rensade för fan hela lobbyn. Alltså ni vann inte ens gamet. What the fuck? Han var inte den vassaste kniven i lådan. Alltså du vann gamet, what the fuck, jävla djur. What the fuck, vad du är sjuk i huvudet. Så klatschade jag sönder och så vann vi. Men va? Och sen dockade vi ut om vi inte råkade röra. Men vadå, vann ni eller inte? Vi vann. Ah, nice. Jävla djur alltså. Jag tror du är bäst ingen leader av mig och guden alltså. Problemet är att vi tänker lite olika också. Landade ni i rigg hela tiden? Vet jag ärligt inte. Nej, inte jag heller alltså. Han är fan jävligt smart faktiskt. Det är fan jag också. Det är det som är problemet. Eller är inte ett problem, det är fan kanske bra. Han dör dig gälla för mycket precis. Nej, här, nej, okej. Nej, för jag streamar inte events och sånt. Tror det är du och jag är banger du. Jag ska köra min broder guden om han vill. Shit on kid. Eller? Blev inte han shit on kid? Kvalade man för FNCS? Du menar Sol FNCS? Ja, det var ett kval. Ska vi köra du arena min broder Kils? Eller FNCS, jag kör Sol arena, jag bara chillar. Fan vad äckligt det är att börja med.
Eller vill du lira så kan vi, kanske. Fan vilket det är att börja med nya binds. Ja, ah, bro, jag håller med. Det är därför man inte byter, men jag orkar inte. Jag bytte en gång för att byta edit bind. Det är upp till dig, Seals. Jag ska försöka klart detta först i alla fall. Vad landar den i varje game? Fick ni power rankings? Jag vill med så att jag inte tänker morsan. Nej, men det är nog bättre att du skiter i det då, morsan. Vill jag inte rig? Ja, rig är fan nice. Ändrat en bunch, det är chill. Ja, då är det chill. Den är nära, brollan. Lägg till mig på snap om du vill, min bror. Det är min snap, den som står där. Jävla vilken sniper, Roland. Aha. Nej, det funkar, Roland, det funkar. Fan är den här ungen? What the fuck, vad tråkig han är. Shit on kid. Nu är det en shit on Seals. Du är sjuk.
Skojar du bror? Jag är så fucking bra alltså. Skicka det här till guden min broder. Du skriver, du måste lira med Mische. Han är så jävla bra. Holy shit vad är bra alltså. Det där är bara skicka till guden fort som fan. Så kommer han nog vilja lira med mig. Ja, eller hur? Ska jag klippa eller? Ja, brallan, det är bara att klippa och skicka till guden. Ja, det får fan bli mer Kovacs. Nej, du och smer. Vem? Ja, du och... Gud, har aldrig varit du och... Vi bara körde en... Det är ju du och kom fyra. Sen har vi inte kört mer. Nej, det är lugnt, Sils. Skit, du behöver inte min broder. Han vet än att jag är sjuk i huvudet. Ingenting finns känd. Ja, verkligen. Händer hela jävla tiden. Kolla, vilken jävla edit jag drar. Grabbar, ser ni det där? Holy shit, vad är bra alltså. Det måste ni chatta för att lagga. Sju launchpads, men fan är som mig alltså. Kan jag säga det? Uff, vilket nästa noscope. Jag är sjuk i huvudet min broder, jag hade noll mats. Såg någon den där streamen? Skicka det till guden alltså. Vill du bli min duo guden? Vill du bli min duo? Nej, jag skojar. Skojar kingen. Vad säger du min broder Seals? Du är proffs. Ja, vem fan säger att jag är dålig mekaniskt? Holy shit alltså. Okej, det var stelt. Ja, bror. Nej, trycka lite guden. Ja, riktigt min bror där. Men du är bäst i världen. Ja, bror. Jag kanske inte borde lira med guden. Han är för dålig. Vad säger ni? Ska jag hitta någon annan än guden? Åh, oh, jävlar. Han kommer dö. Han kommer fånga sig. Det blir nog inte guden trots allt. Det där måste jag kunna klippa. Ja, ah, bror.
Kan de klippa det till guden? Oh my fucking god, det är så fucking bra. Han har golden minigun. Kan de klippa det till guden? Vem säger att jag är dålig med Kadis, bror? Alltså jag kan inte svälja vad jag ska ha. Jag kan inte svälja längre. Oh my god, vad jag är bra alltså. Guden, du borde lira med mig, min broder. Jag är främst snabbt. Ja, bror. What the fuck? Vänta. Är det understreck eller? Heter det seal? Seas, jaha. Bäst i världen, ja bror, jag kanske inte borde lira med guden, han är för dålig. Vad säger du? Ska jag hitta någon annan? Oh my god. Ska du skicka dig till guden, min broder? Ska du skicka dig till guden? Oh my god, du är legend alltså. Oh my god. Ja bror. Oh my god, du är legend alltså. Det måste jag fan ge dig. Fan är den här jävla height-idioten. Ja, skicka den till guden säger jag bara. Holy shit alltså. Oh my god, vilken loot jag har. Jag har varenda jävla mythic item man kan få i hela spelet. Holy. Och så vet jag sanningen någon gång, no cap. Haha bror. Oh my god, han kommer hata mig. Du har precis rippat min duo, Seals. Tänkte äntligen ska jag få lira med guden, men nu rippar du honom. Oh my god, han kommer bli så jävla lack, tror du inte det? Jävlar alltså. Du har precis vaskat min duo. Jävlar, du bra land. Ja, han är kontroll ju.
fan är de här ungarna? Där är en kill. Oh my god, oh my... Yo, YouTube, vad händer min broder? Det är så fucking bra, det är så fucking bra. Oh my god, min broder, alltså jag tror jag vann precis World Cup. Let's go, alltså. Let's go.